lotterier. Ja, Marianne sa att eller Katarina sa att jag måste köpa lotterier. Ja, men jag gör det. Det får du göra. Hemskt gärna. 5 kronor styck. 5 kronor vinster. Och med hela väg. Ja, det hade de larmat på, ja, det gick ju på Facebook. Ja, men det är jag byn ner, men Peter. Det är, om man säger att det är finare väg, och det är asfalt, det är ändå dit. Ja, det är det. Åker du traktorn? Nej. Det kommer. Den kostar. Det är det. Ska ni köra med? Det kommer att hålla ganska väl. Vi har i alla fall ingen försening vad vi ser. Och vi kommer att börja med de lättaste traktorerna och det körs i 3 klasser. Vi har delat upp detta och sen emellan. Nej, det gick inte så jättebra. Det var åtskilligt kortare.
Ser ganska bra ut i alla fall. Vad stannar? Då får vi se. Det är på väg mot första fullpullen här, och där satt den. Fullpull! Man.
som sagt, rollen är lite lätt, kanske därför, men det är inget dåligt drag i alla fall. Problem det där, men klart, har man fyrhjulsdrift så blir det en väldig skillnad. Dessutom så är den inte så himla mycket lättare än vad traktorerna är som har gått för. Så jag tror att den kanske har ett litet plus där i alla fall. Ja, en bra torr. Full pull. Det måste vi göra. Så går det kanon bra. Närmar sig 80 nu, RS. Då.
Det är också en hamburgare. Ja. Ja. Jag har faktiskt